Njam, njam. Filmar eller? Det är gott med nudlar. Nudlar och skinka. Tar vi lite mosad banan då, Elsa? Det är gott. Är det inte gott med banan? Va? Ska du ha mer banan? Ska vi prova lite mer banan? Nej, prova banan. Men den där tyckte du ju om. Ska du ta lite banan då, Elsa? Banan är ju gott. Ska du ta banan? Ja, här kommer det. Vad äckligt. Elsa, är det inte gott?